Okay, nästa. Låt gå från en timlön på 200 kronor. Du kan välja mellan två olika sätt för lönen att öka. Antingen att timlönen ökar med 12% varje år eller 29 kronor varje år. Graferna visar de två alternativen som beskrivs i funktionen A och B. En A är 200 från början, multiplicerar 1,12 upp till x, det är exponentiellt, som är grön i den där grafen. I är lika med 200 plus 29x som är röd i den där grafen. Vilken timlön är störst då x är lika med 2? Så ska vi titta x är lika med 2. Och då är det den röda som är störst. Så skriver jag då b som är störst. Okej. X är lika med 5. Så ska vi titta på x är lika med 5. Så ser vi att den där gröna har tagit över. Så det måste vara A. Hur stor är skillnaden i timlön då x är lika med 1? Så x är lika med 1. Så ska vi titta då. I C här. Jag skriver här. För A så har vi I är lika med 200 multiplicerat med 1,12. Så 1,12 gånger 12, 224. Det här är 224. För B, I är lika med 200 plus 29. Multiplicerar med 1, det är då 229. Det är 5 kronor skillnaden. 5 kronor är skillnaden. Det. När är lönerna lika stora? När de blir lika stora så säger vi att vi har lika stora, alltså vi har i. Så har vi 200 multiplicerar med 1,12. Och på ett del, ja, den där ju, den där. Upphöjt till x är lika med 200 plus 29. Multiplicera med x. Det är ju så komplicerat att göra. Men ni kan titta här. Det är ungefär 4 någonting. Efter 4 år i alla fall. Men om jag ska ta fram min miniräknare igen. Så skriver jag här. Var är min miniräknare? Där är min miniräknare. Och så skriver jag exit där då. Så skriver jag istället funktionen som jag har. Så har jag, vad sa vi nu då? 200 först. 200 multiplicerar med 1,12 upphöjt till x då. Och den andra är vi 200, nej, 200, därmed 29x, den där. Och så draw f6, och sen vi tittar på zoom, därför vi ser inte den, vi tittar på auto, och hoppas att vi ser den, där är den nu. Om du vill veta den där punkten de är lika så har du GSOL. Intersection heter den. Så F5 igen. Den är ena. Och den där är andra. Det ska vara 4,18 år. Så efter 4 år. Okej, okay, då är de lika.